Kaffe och kanelbullar. 28:e. Here we go. Akta graven. Jag gillar den ostskylten där. Det är det. Här är som ett ägg då. Som man är inne i. Så. Ska vi gå till det stora ägget? Oj shit, man kan gå in i det stora ägget också. Wow. Wow. Precis nu så blev maten klar. Maten är klar. Mm. Vem ser vem då? Kan min. Nej, jag sa vem ser vem. Oj, det ser hemskt ut. Rest. Ja, tyckte du? Det går gott. 20% off. För hela familjen. Best bang for the buck. Ja. Apotekaren sa i alla fall att det inte finns någon risk med att få i sig för mycket vitaminer. För att det kissar man bara ut. Bra. Bra. Då vet vi att vi har det från... Ah, där var en trappa. Upp. Från en apotekare i alla fall. De har väl en jävla utbildning, eller? Ja. Typ 6 år eller någonting är det? 4 kanske. Look at the white tree of ministers. There's. Är det så? Ungefär. Jag kan inte prata. Va? Den minsta. Har den en kamera? Nej. Ingen kamera. Frysta kanelbullar. Ica. 420. Det är vad den är. Kom där, nu ska vi se. Så där. It's impossible. Vilsen. Gulligt. Nej, men jag undrar hur den blir om den heter vilsen. Jag kan ju känna mig ganska vilsen som det är. Utan att heta det. Ja, ganska. Bullar och skam. Ursäkta, se skamsen ut. Se skamsen ut. Eller jag vet inte. Simma skamsen. De är bättre på det i serien. Det var mer som att jag var nervös typ. Jag ser man skamsen ut. Jag vet inte.